Annika, ja. Pia, vad det är roligt att ni är här. Ja, men det är så roligt att vara här. Ja, lite sådär småsvettig är det. Alltså jag sitter här alltså med två av Sveriges roligaste tjejer, verkligen sådär. Vad skrattar ni åt själv? Jag tycker om det blir lite märkligt när det blir lite konstigt, lite oväntat. Knepigt liksom? Ja, nej, lite märkligt. När man inte får skratta eller? Nej, men när det blir så oväntat och att det tar vändningar, det bara kommer grejer som inte man har väntat sig. Det är roligt. Ja. Jag skrattar åt väldigt mycket som händer i naturen. Alltså barn som beter sig, när människor är arga är väldigt roligt. Mm. För man ser väldigt rolig ut, men då får man ställa sig bredvid och liksom skratta ut lite grann och inte så att de ser det, men det finns väldigt mycket att skratta åt. Alltså vi tänkte någonstans att vi skulle få skratta lite åt er nu. Jag vet att normalt kanske man får en roll och sådär, men du är väldigt duktig på improvisation, Pia, säger Och nu är Sverigebäst. Sverigebäst. Och då tänkte vi så här. Ja, du kommer med lådan nu. Jag tog en tung korg här. Vad har du gjort? Har du... Ja, men vi gör så här. Jag öppnar korgen. Sen, Annika, så levererar du det som du vill till Pia. Ja, okay. Och så pratar du. Jaha, och vad är temat då? Temat är då förhållningsregler på midsommar. Förhållningsregler. Ja. Förhållningsregler på midsommar. Och vi jobbar med den. Ja. Alltså det finns ju vissa regler som man absolut måste hålla sig till. Och framförallt inte så mycket på själva midsommar utan dagen efter. Utan det är då man har suttit med de här drinkarna och kanske druckit för mycket och ska köra hem. Mm. Och så sitter man, istället för en ratt, så sitter man med den här och kör. Och då vet man, du har druckit för mycket. Går genast ut ur bilen. Och då är det bra med... Och då är det väldigt bra att ha en skyddsväst eftersom trafiken är ganska tjock då när man åker hem. Och så ska man gärna ha en skylt så här, jag har druckit väldigt mycket promille, hjälp mig hem. Men så behöver man. Och så behöver man framförallt den här när man kommer hem. För då kan ju den personen som stått och väntat på en, då kan man slå den i huvudet eller på axeln och säga att... Gör det bättre själv, ditt rötägg, på något vis, va? Och då säger han... Och midsommarafton är ju en väldigt magisk afton. Och Puck, eller Oberon i Midsommarnattsdröm, han droppade ju droppar. Så att den första som han skulle bli kär i var en åsna i en Midsommarnattsdröm. Och då, om man inte är rädd, om man är rädd att inte få den man ska gifta sig med, så kan man alltså ha den här. Eller... Men det går lika bra med en hummer. Eftersom humrarna används ofta för att få fast bytet. Hur många ska man ha? Man ska ha framförallt kanske väldigt små män, om man är intresserad av män. Eftersom man då kan ha dem i byrålådan, som en viss person har sjungit av. Och det här är ju väldigt behändigt. Det går också bra med flamingos. Men tänk på att det är en magisk afton. Så det här kan egentligen vara en person som är utklädd till flamingo. Men egentligen om man kysser den också så kan det bli någonting helt annat. Helt enkelt. Men sist av allt. Ja, vad ska jag säga? Skjut inte någon. Det är väldigt viktigt. Men man kan använda den som startpistol på lekarna när man ska hoppa säck. Det är väldigt bra. Vänta bort Pia Johansson. Annika! Annika! Det måste snurra något vansinnigt i huvudet på den när du får de olika sakerna. Vad roligt! Nej, men det snurrar inte eftersom Annika hjälper mig hela tiden.